Studentradionet. Mm. Välkomna tillbaka efter lunchbreket här. Vi är på Stora aktiedagen i Stockholm. Jag som är moderator heter Linda Wikström. Och nästa bolag är inte superungt. Det listades redan 2001 på NGM. Men det har en väldigt ny vd i Pontus Nobreus. Välkommen Pontus. Du är en månad gammal som vd kan man säga. Precis, ja. Det stämmer alldeles utmärkt. Välkommen. Så, tack för det. Och då kör vi igång. Ja. I Europa och USA väntar 120 000 människor på njurtransplantationer. Bara i USA avlider tyvärr 20 personer om dagen i denna väntan. Detta skapar förstås stora personliga problem och medicinska problem dessutom. Och inte minst stora kostnader för vårdapparaten. Det är inom detta område som Glycorex Transplantation verkar. Vi kommer fram med säkra, effektiva produkter som kan se till att öka antalet transplantationer och därmed öka livskvaliteten och minska kostnaderna för samhället. Jag heter Pontus Nobreus och är sedan 15 oktober vd på Glycorex Transplantation. Jag fastnade för det här bolaget av lite olika anledningar. En var förstås den mänskliga biten. Här finns stora möjligheter att rädda liv. Stora möjligheter att ge människor bättre livskvalitet. Samtidigt som det finns fina kommersiella ambitioner och möjligheter. Jag kommer från diagnostikvärlden, den globala diagnostikvärlden. Och har arbetat på bolag som till exempel HemoQ med patientnära blodanalyser. Och kommer nu närmast från Biovica där jag arbetat med affärsutveckling på den amerikanska marknaden med deras produkt, en diagnostikprodukt för bröstcancer. Idag ska jag prata om Glycorex och transplantationsmarknaden, behovet, våra lösningar och marknadspotentialen. Njursjukdomar är ett globalt problem. I hela världen drabbas mer än 850 miljoner av någon form av kronisk njursjukdom. Detta är faktiskt mer än antalet människor som drabbas av diabetes. Så det är en allvarlig situation. Och tittar man lite på hur det uppmärksammas så kanske det inte är lika mycket uppmärksamhet i det här området som det är kring andra folksjukdomar. Men faktum är att man beräknar med att 2040 att då kommer vara den femte vanligaste dödsorsaken i världen. Så här finns mycket viktigt att göra. 2010 behandlade cirka 2,6 miljoner människor med någon form av njurterapi. Och då menar jag antingen dialys eller transplantation. Och den här siffran kommer dessvärre att öka. Man räknar med att 2030 att man är uppe över 5 miljoner. Och då ska man inte förglömma att det faktiskt också 2010 säkerligen dog lika många 2,6 miljoner som inte fick vård. Så här är ett stort område att jobba inom. Och det här drabbar såklart samhällen med stora kostnader. Om man tar USA som ett exempel, man har 37 miljoner människor som lider av kroniska njursjukdomar. Och där är en halv miljon människor som måste gå på dialys varje vecka. Och tittar man då vad det kostar samhället i USA, om man då tittar på den statliga biten, det som man brukar kalla Medicare, så spenderar de en stor andel av sin budget på de här sjukdomarna. 7% spenderas på de här sjukdomarna och det är en population på 1% som drabbas. Vi ser liknande saker i andra utvecklade länder. Så detta är ett problem. Och ett sätt att lösa det här är ju naturligtvis med transplantationer. Och då kan man säga att när det gäller transplantationer finns det också en hel del utmaningar. Och återigen om vi går tillbaka lite till den amerikanska marknaden. För tillfället väntar över 100 000 människor på en transplantation. Och här är då ett problem i balansen med tillgång och efterfrågan på njurar.
man kan säga att man kan få njurar på olika sätt. Dels från levande givare och dels från avlivna givare. Men de räcker på långa vägar till. En annan utmaning som man har, det är när man väl har hittat en njure, att göra själva transplantationen. Och det beror på att man har ett kompatibilitetsproblem mellan blodgrupper. Som ni vet så finns det 4 blodgrupper. A, B, AB och 0 eller O om man så vill. Och här har man då antikroppar som ställer till det när man ska transplantera. Har man en person som personer har samma blodgrupper, då är det inga problem. Men ska man transplantera över dem så får man en avstötning och fungerar inte riktigt. Så det är också en utmaning. Och detta är någonting som vi löser på ett intelligent sätt. Genom att ta bort de här barriärerna. Tittar man då på en person och dess blodplasma så har man ungefär 3 liter blodplasma i kroppen. Och det som man behöver ta bort här, det är vissa specifika antikroppar. Och de utgör en väldigt, väldigt liten del i den här blodplasman. Som ni kan se på den här sliden, den lilla vita pricken här i mitten. Man har ungefär 1%, vi brukar kalla det bull's eye. Det är precis de få antikropparna som man vill ta bort. Så vi gör ett selektivt ingrepp, brukar kalla det nanokirurgi. Alltså på molekylnivå, ta bort de här. Och vi pratar inte om något filter här, utan det är avancerade reaktioner med aktiva kolhydrater. Så det är hela teknologin bakom Glycosorb ABO som vår produkt heter. Så om man ska komma ihåg någonting väldigt specifikt och väldigt effektivt. Och vi skadar inga andra partiklar i blodet. Blodet går tillbaks in till patienten. Så väldigt, väldigt skonsamt. Och här kan ni se, så här ser produkten ut. På vänster sida ser ni det som kallas en kolonn, eller mer specifikt en adsorptionskolonn. Och den har vi i 3 olika varianter. Och hela finessen med det här är att man behöver ingen extra utrustning på sjukhusen. Den fungerar i de dialysutrustningarna som finns, man kopplar på den. Ska man då göra en behandling med Glycosorb, så planlägger man den så att säga. Först ska man naturligtvis ta reda på blodgruppskompatibiliteten. Därefter mäter man nivån på de här aktuella antikropparna som man behöver reducera. Och sen kommer patienten in ett antal tillfällen. Kan variera lite, men i genomsnitt brukar röra sig om 3 gånger. Och någon timme vid varje tillfälle. Då man kör igenom blodet genom vår kolon. Plasman och sen tillbaks in i patienten då. Och detta har vi då gjort i 19 år i princip. Då den första transplantationen med vår teknologi gjordes, och det var i Sverige, i Huddinge. Där det var en kvinna, en 18-årig kvinna som hade gått på dialys sedan hon var 8 år gammal. Som efter några timmars behandling och en transplantation fick ett nytt liv. Så här kan vi prata om att verkligen rädda liv. Och sen dess har vi, eller vår produkt ska säga, varit med på 4500 transplantationer världen över. Och vi har jobbat väldigt mycket inom njure. Men vi har också jobbat inom andra områden som lever, hjärta och lunga. Och vad som är viktigt här är ju att man har en produkt som också är säker. Och att man har starka kliniska bevis. Och här kan ni se långtidsuppföljningen då, när man jämför så kallade ABO-kompatibla med inkompatibla ABO. Transplantationer. Det vill säga när man då transplanterat över blodgränserna. Och här ser vi då att det ligger faktiskt på ungefär samma nivå. Så det här är väldigt viktig information då för läkare när man då ska utvärdera och bestämma sig. Tittar vi på den globala transplantationsmarknaden
så transplanteras cirka 150 000 organ. 2019 pratade vi om här. Vi ser att det har vuxit så smått under åren. Och absolut största området är inom njure. Sen har vi också hyfsat stort andel levertransplantationer. Hjärta, lung och lite grann på pankreas och väldigt lite på tunntarmstransplantationer. Och man kan ju då dela upp den här marknaden lite mer om vi tittar på njure som är största området där man bryter ner det i levande givare och avlidna givare. Och här kan man se att avlidna givare står för en större andel, har kanske vuxit lite mer. Men det här är också lite politik i detta och vilka nationella policies som finns i olika land, hur man driver utvecklingen. Och man har ju sett nu när det är såna stora väntelister som det är, att man gärna vill stimulera kanske lite mer levande givare. Ska man då komma ihåg att det är ju ett ingrepp man gör i en frisk person så att säga. Men, ska man då bryta ner det här sen i, på landsnivå? Ja, då kan man säga att det är några länder som verkligen sticker ut. Och nu pratar vi enbart levande givare, njurtransplantationer. Och här är det Indien och USA som är de stora länderna inom detta området. Och det är intressant, tittar man på Indien och man jämför hur många transplantationer som görs årligen i Indien med hela Europa, så är det dubbelt så många som görs i Indien då med levande givare. Och vi kan också se andra viktiga länder här, förutom Indien, USA, Turkiet, Mexiko. Och det som är glädjande är att vi då är inne i såväl Indien, Turkiet och Mexiko. Tittar man lite längre ner så kommer det en lång rad länder i Europa också. Och Sverige platsar faktiskt också på 25:e plats 2019. Detta är då intressant att bryta ner och kvantifiera i pengar så att säga. Och det har vi gjort. Vi har utgått från ett antal transplantationer, totala antalet njurtransplantationer som ni såg innan, ungefär 98 000. Sen kan man då se av hur många är då levande givare. Och därefter så kan man också titta på hur många som är blodgruppsinkompatibla. Och ni kommer ihåg den här, vi hade den här sliden i början med de här blodgrupperna. Och då vet vi ju säga prevalensen på de här olika blodgrupperna. Och då kan vi också teoretiskt sett räkna ut hur många som är blodgruppsinkompatibla. Och det magiska numret där är 36% så att säga. Det är teorin. Sen i många fall kanske i verkligheten den siffran ligger på 20, 25, 30%. Det är olika från land till land. Men detta ger en bra överblick. Och då kan vi se om vi tittar på Europa då, som är den marknaden där vi faktiskt är allra starkast. Det är ungefär 80% av vår omsättning ligger där 2019 i alla fall. Och då kan man säga att omsättningen, ni som har läst på siffror här, det var ju 36 miljoner då 2019. Så att, då kan man säga att vi har en väldigt bra andel i Europa redan. Men här finns fortfarande möjlighet att växa inom detta området. Sen Indien, Mexiko, Turkiet. Jättepotential. Vi är etablerade där också. Sen har vi då USA. Det är intressant. I USA kom det nya direktiv 2019. Det var faktiskt en executive order från presidenten att man måste göra något åt de ökande dialyskostnaderna. De skenar iväg och då måste man öka antalet transplantationer. Man har tidigare, eller man har även nu, ett så kallat kidney exchange program, alltså ett njurutbytesprogram som kan inte ha fungerat 100%. Så det ger oss goda möjligheter. USA är intressant igen. Vi planerar för studier i USA och så vidare för att så småningom kunna ta oss in på den marknaden också. Sen är det vissa länder i Asien som är intressanta också för den delen. Så bryter man ner det här, en marknadspotential på cirka 500 miljoner, en halv miljard, bara på den existerande applikationen. Så det tycker jag är viktigt att poängtera. Här har vi mycket att göra redan här. Här är ett exempel som visar hur bra det kan gå om man använder Glycosorb. Detta är då från Tyskland.
där vi under årens lopp, Tyskland är vår absolut största och viktigaste marknad, där vi har byggt upp verksamheten och försäljningen. Och då kan vi också se att vi har hamnat på en nivå runt 20% blodgruppsinkompatibla transplantationer. Och det här är ju någonting, kan vi göra det i Tyskland? Så jag är övertygad om att vi kan ta samma koncept till många andra länder för att öka upp de här blodgruppsinkompatibla transplantationerna och därmed också öka livskvalitet för människor och skapa värden för sjukvården. Och då kan man se också på den här sliden, här tittar man på hur det har gått i USA. Ja, men där kör man något som heter plasmautbyte och det förändrar ju inte situationen vad gäller inkompatibla transplantationer tyvärr. Det är en metod som kanske är lite besvärlig. Man kan få lite sidoeffekter definitivt. Man tar ju bort all plasma och stoppar in helt ny plasma. Till skillnad från vår specifika metod tar bort vissa antikroppar. Om vi flyttar oss till annan marknad, och det är marknaden är transfusions- och blodbanksmarknaden, så har vi, som ni kanske alla vet, en relativt ny produkt, en universell blodplasma, UBP-produkt, som bygger på samma fina teknologi. Skillnaden här är att en lite annan utformning på kolonnen. Och här tar man då sin blodplasmapåse, hänger upp och låter gravitationskraften verka och reaktionen. Och i andra änden får man ut blodet, det önskade blod där man tappat bort, eller plasman där man tagit bort de här specifika antikropparna. Och om ni tittar lite noga här så kanske ni också ser när det gäller blodgruppen här att det ser lite annorlunda ut jämfört med på transplantationssidan. Här har vi då AB-gruppen där den gruppen med blodplasma kan användas till de andra grupperna. Utmaningen med det är att den är väldigt begränsad. Det är cirka 5% av blodplasma som är AB. Det innebär att det blir lite logistikproblem för många transfusionscenter och blodbanker och att man måste säkra tillgång till det. Och då har vi ju ett smidigt sätt att göra det. Rent användarmässigt så används ju AB oftast då när man har dels vid akuta situationer och även om man inte vet så att säga, vad personens blodgrupp är eftersom den är universell. Den här marknaden är betydligt större än transplantationsmarknaden som vi bedömer. Bara Europa pratar vi en miljard för standardiserad blodplasma. Här jobbar vi då mot nyckelkunder, referenskunder i det här området för att få ut produkten till dem. Vi gör det i egen regi för tillfället och det är viktigt att de utvärderar att vi får key opinion leaders som kan driva det här. Och också publikationen så att få igång den här snöbollseffekten. Som sagt, det tar lite tid när man ska bygga en ny marknad som detta faktiskt är. Precis som vi var en gång i tiden för Glycosab ABO inom transplantationssidan. En annan väldigt, väldigt spännande applikation är stamcellstransplantationer. Här har vi nyligen fått en studie utförd i Österrike och den var väldigt, väldigt positiv då man tittar på ett antal patienter som genomgår stamcellsoperation. Och här vill man då se till så att när man gör en sån här operation att man ser till att stamcellerna att de förblir friska så man kan producera nya celler. Väldigt, väldigt viktigt så man inte får in några störningar efteråt. För det kan skapa stora problem och då får man ju ingen effekt av stamcellsoperationen. Och då har man använt Glycosorb för att förhindra negativa effekter efter en transplantation. Och den här marknaden växer väldigt snabbt. Finns ju inte så många alternativ egentligen här ute. Och här pratar vi ofta om väldigt sjuka patienter. Det kan vara cancerpatienter och så vidare som är i väldigt dåligt skick. Så att de är extra känsliga. Så det är viktigt att man kan ha en metod så man får en säker transplantation. Och här är Europa väldigt starkt i det här området. Växer snabbt också. Vi bedömer marknaden till 230 miljoner i det här området med Tyskland som en viktig marknad där vi redan är så starka så det blir naturligt för oss att jobba mycket hårt i Tyskland med den här applikationen.
till sist, vi har också en pipeline av produkter. Och vi är ju ett lite mindre bolag, vi är drygt 20 personer. Vi sitter på Ideon i Lund där vi har all vår forskning och utveckling och vi har tillverkningen där. Vi måste också så att säga då, säkerställa att vi dels förstärker oss från positionerna vi är så att säga, inom transplantationssidan, får ut UBP, men även levererar framför allt vårt projekt inom RA. Det är vårt fokus just nu. Och RA är ju ett väldigt, väldigt spännande område där vi faktiskt kan göra stor skillnad för de som lider av RA, vilket bara i Europa är 5 miljoner. Och där finns ju inga läkemedel som kan bota RA. Däremot kan man få antiinflammatoriska och immunosuppressiva läkemedel för att ta bort smärtan. Och här har vi sett att med vår produkt så kan vi helt enkelt se till så att patienterna svarar. Så det är väldigt, väldigt spännande. Här är nästa steg. Vi har haft en lyckosam biokompatibilitetsstudie och vi går vidare och tar fram ett protokoll. Vi ska se till att få etiskt godkännande, rekrytera patienter, sätta igång den kliniska studien. Här är en viss osäkerhet vad gäller tidlinjen då, beroende på coronapandemin, hur snabbt vi kan rekrytera patienter. Men det har vi full fokus på. De andra projekten som är väldigt spännande har vi lite parkerat för tillfället. Slutligen då, den stora frågan. Varför ska man investera i Glycorex? Ja, egentligen skulle jag vilja säga så här. Vi har en produkt som är kliniskt bevisad under 19 år. Fungerar bra för njurtransplantationer och även andra transplantationer vi har varit inne på. Här finns en potential inom den marknaden som är väldigt stor. Vi kan stärka oss i Europa. Vi finns i tillväxtmarknaderna Indien, Mexiko, Turkiet. Vi ser möjligheter att göra någonting i USA. Vi kan också addera försäljning inom stamcellstransplantationer. Vi rullar ut UBP och vi har en spännande produkt i pipen. Och jag skulle också säga att det här minimerar ju verkligen risken med tanke på att man har produkter som fungerar som är ute så att säga. Och då har ni sett kanske på resultaten också. Så att kommer vi upp i en viss försäljning här så varje kvartal så blir det en bra bottenlinje också. Så det ser ju lovande ut här framtiden om vi nu kan komma över coronapandemin och den påverkat oss negativt. Så att med det, tack så mycket. Tusen tack Pontus och välkommen att byta bord här i rummet. Ja, tack. Vad roligt och grattis till nya jobbet får man säga. Tack så mycket. Tack så mycket. Du berättade om vad du fastnade för i bolaget. Men vänd på det. Vad tror du att styrelsen fastnade för hos dig? Absolut. En bra fråga. Som sagt, jag tyckte det var väldigt spännande som potential. Och jag tror att styrelsen tänker lite så här. Att här tar man in en person som har en bred kommersiell erfarenhet globalt. För bolaget jobbar ju väldigt globalt. Och också med tanke på min USA-bakgrund så passar det kanske ganska bra med framtiden också. Men jag tror framförallt den kommersiella sidan och en person som har varit inom diagnostik och labbranschen och blodbranschen ganska länge och kan ta in lite nytt friskt blod om man säger så. Om du tar fasta på din USA-bakgrund då, för du har ju jobbat där för Biovica i flera år. Man har ju ofta life science-bolag som verkligen har siktat in på den amerikanska marknaden. Av den enkla anledningen att den är så fantastiskt stor och intressant. Ibland kan man få intrycket av att man har lite underskattat svårigheter med att ta sig in på den marknaden som ett svenskt bolag. Inte för att man ska vara dålig, men det är ändå andra utmaningar. Vad skulle du säga är de största utmaningarna och möjligheterna för er med USA-marknaden? Absolut, man ska inte underskatta att det är ju en ganska stor tröskel så att säga. Om man då tittar på USA i den bemärkelsen som det är åtminstone det är ett land. Det är en stor marknad som jag nämnde innan. Men det är ju ett regelverk. Det gör det lite enklare faktiskt. Om du jämför dem med Europa som är väldigt fragmenterat. Du har, i Tyskland har du vissa reimbursement-system, Frankrike annorlunda, England kanske har sina sidor. Det är ett land åtminstone. Det gör det enklare.
Och sen att vi också har varit så att säga så etablerade in i den här branschen, transplantationsbranschen. Och det finns redan intresse från sjukhus och key opinion leaders som vill att vi ska sätta igång i USA så att säga. Mm. Och vi hade faktiskt innan corona också planerat för en studie. Nu fick det, blev det lite så att säga försening kan man säga då egentligen. Mm. Men man ska inte underskatta, det är ju ett stort arbete. Man måste ju ha studieprogram som är anpassat för USA, måste ju ha den regulatoriska biten på plats och inte minst jobba tidigt med reimbursement-systemet. Ja, för det ser så annorlunda ut i USA. Men har du koll på det då? Jag tror att jag har en god erfarenhet från mitt tidigare arbete här där vi gjorde just den resan. Mm. Absolut, ja. Här i Sverige då, om vi tar ett litet avbrott från er operationella verksamhet och kollar på listningen. Ni har ju varit listade på NGM sen så länge som sedan 2001. Stämmer. Hur ser det ut med planerna på listbyte? För det har ju varit lite grann i pipeline. Absolut, ja. Jag kom in här för en och en halv månad sedan och det, redan nu har vi så att säga, haft diskussioner i styrelsen om det och det är en prioriterad aktivitet. Vi känner väl att det är något som är viktigt för framtiden. Ska vi växa, vi behöver locka till oss institutionella investerare, kanske internationella investerare. Vi behöver kanske öka kvalitetsstämpeln på bolaget också. Och det, ett sätt är att kanske gå på en lista som är lite högre upp så att säga. Vad är det framförallt för ägare ni vill rekrytera så att säga? Är det institutionella investerare i Sverige, Europa, USA? Absolut. Det kan vara bägge delarna också faktiskt. Det är väl inte helt fel kanske om man nu blickar lite utåt mot USA och andra områden också. Att kanske få in också lite mer internationellt. Men det viktiga är väl kanske man får in ägare som ser en framtid i bolaget så att säga. Absolut. Ja. Mm. Du, hur många aktieägare har ni? Vet du? Det var en väldigt bra fråga, men det är ju ganska många. Jag kommer inte ihåg det, exakt. Det är inte kanske jätteviktig fråga, jag bara undrar. Därför mig, att man noterat... Jag för mig att vi var inne och tittade på Avanza-forumet här. Jag kommer inte ihåg exakt om det var upp mot en 3000. Ja, det är inte så intressant. Det jag vill komma fram till i alla fall, att oavsett antal aktieägare så har ni väldigt engagerade aktieägare, eller i alla fall om de är aktieägare, men många som är väldigt intresserade. Och vi är jätteglada att vi har fått in mycket frågor från tittarna. Tusen tack för det. Och vi ska försöka beta av dem i tur och ordning här. Absolut. Väldigt bra frågor tycker jag. Och vi börjar här. För ni några avtalsdiskussioner med in Big Pharma-företagen kring UBP? Bra fråga där. Och generellt sett, när vi, som jag nämnde lite innan här, vår strategi är ju att till börja med göra det i egen regi via våra egna kanaler så att säga. Och det är transfusionscenter, det är blodbanker som vi har ganska bra koll på så här. Och sen får vi se lite vad som händer när vi väl har kommit igång där. När vi ska ut kanske till mindre blodbanker, mindre kliniker. Ja, då kanske vi får se över vår distributionsmodell. Men det är väl också någonting som mognar fram. Så ni står inte och faller med det här? Nej, vi gör inte det. Nej. Vi gör inte egentligen det. Utan vi tar det på det viset. Då får man också en ganska bra kontakt själv, närhet. Mm. Vilket är viktigt i ett tidigt skede när man har en produkt som man lanserar. Så man få in input från kunden så att säga. Och gäller det här som du säger nu, gäller det både USA och Europamarknaden eller är det mer beroende av avtal i någon av de marknaderna? Det är lite så här, det är en bra fråga också. Tittar man på, det har lite med hur geografiskt som du säger, är man borta i exempel Indien eller Mexiko eller även Turkiet, vissa länder som är lite mer kanske svåra, då är man mer beroende av distributörer och en partner. Så där vi har distributörer och partner, vilket vi har i de länder jag nämnde här, där jobbar vi med dem så att säga. I Europa har vi väldigt mycket direktförsäljning. Och jag tror det är viktigt om man pratar USA generellt framöver.
då är det kanske viktigt med en direkt kontakt där också, skulle jag säga. Ja. Mm. När får vi reda på vilket det ledande europeiska forskningsinstitutet kring reumatoid artrit är? På RA-projektet där. Ja. Ja, nej, men det är så att där har vi ju skrivit ett sekretessavtal med vår partner, så det är inget vi kan tyvärr för tillfället gå in på, okay. Helt enkelt. Behöver ni en ny CE-märkning för om ni ska komma in på ett nytt användningsområde för de här UBP-produkterna med tanke på trombocyter och helblod? Jaha, okej. Okay. Produkten är ju CE-märkt, det är den ju, så att det har väl inte kanske så mycket att göra med exakt hur den används där. Så ingen CE-märkning? Nej, det är inget vi har faktiskt just nu tagit höjd för. När kommer arbetet med MG-kolonnen att starta igen? Mm. Tror du var inne på det? Ja, just det, var inne på det innan här. Ja. Det är ju lite, nu har vi prioritet på RA-projektet att få ut den. Så det ligger lite lågt. Jag kan inte ge några detaljer. Okay. Jag är också rätt så ny i bolaget. Så att men den här frågan tycker jag själv låter lite lättare. När blir er nya hemsida klar? Ja, absolut. Ja, men det är ju så att det är någonting som jag har engagerat mig i. Och det är någonting som jag jobbar och sätter fart med nu, så att det ska vi ju ha klart någon gång, ska jag säga, första kvartalet nästa år skulle jag vilja säga. Mm. Så att jag vill också ha en ny hemsida på plats. Så att det vad kommer hända då, tror du, när den nya hemsidan är på plats? Ja, då kommer ordna att trilla i. Nej, det är inte på det planet. Det är väl lite så här att den är ganska gammal, behöver uppdateras av olika anledningar. Det är rent tekniskt, men även kanske då designmässigt, innehållsmässigt så att säga. Mm. Så det är viktigt ur ett kommunikationsaspekt mot alla typer av målgrupper. Men jag tänkte på det. Ni har ju ett dipp i försäljningen i Indien och Mexiko. Mm. Och det beror på pandemieffekten då. Mm. Men måste man invänta att pandemin är över? Har ni hittat några nya sätt att sälja på... Har ni utvecklat det på något sätt så att ni kan slippa sitta och rulla tummar eller vad man ska säga? Ja, just det. Ja. Ja, men absolut, det är en bra poäng. Alltså, vi har ju kört väldigt, väldigt mycket Teams-möten och virtuella Zoom-möten här under tiden. Det har vi gjort. Så att det har blivit lite vardagsmat. Så att det har väl varit någonting som vi har liksom verkligen prioriterat. Men det har ju lite att göra med kanske... Har du börjat lossna någonting där i de... Ja, vi såg ju faktiskt en väldigt fin återhämtning under kvartal 3. Mm. Vi hade ett tufft kvartal 2. Och det var ju på grund av att alla de här så kallade elektiva, icke-akuta operationerna ställdes in. Eller inte ställdes in, rättare sagt, sköts upp på framtiden. Mm. Och det innebar ju var det att vi tappade i försäljning då. Så att... Jag skulle säga att det återhämtar sig kvartal 3. Nu vet vi inte vad som händer riktigt med den här andra vågen nu. Mm. Hur hårt det kommer att slå. Men det får vi oss då se. Men det hindrar oss inte från att ha kontakten, så att säga. Okay. Med de här med läkarna och key opinion leaders under tiden. Mm. Självklart måste vi göra det. Min sista fråga. Vad är det viktigaste som kommer hända under 2021 för Glycorex? Ja. Ja, men några viktiga punkter jag tycker är att vi fokuserar på vår nuvarande applikation, neuroapplikationen. Se till att få ut den i högre utsträckning. Och vi tittar på stamceller också. UBP rullar vi vidare. Och sen börjar vi också titta på USA-möjligheterna. Det är väl de viktigaste bitarna. Det fick bli sista ordet. Ja. Och stort lycka till i ditt fortsatta vd-jobb. Spännande att följa er och din verksamhet där. Tack. Tack så mycket.